Jag älskar ju rengöring. Jag tycker att det är fantastiskt att rengöra huden varje morgon och varje kväll. Och med hjälp av den här så får jag bort 99,5% av all smuts, olja, make-up-rester. Det är så skönt och man blir så ren. Den är bra. Den är väldigt bra den här.